I det här och ytterligare ett par program ska vi prata om tre olika medier och om hur man utan att vara proffs kan behärska dem tillräckligt väl för att göra egna program. I fortsättningen så ska det handla om hur man gör bildspel och video, men det här programmet ska handla om hur man gör radio. Och här bakom mig i vår radiostudio ska strax Janne Åberg från Radio SUS, en av Stockholms närradiostationer, köra igång en sändning. Universitetet, avlyssning för samtliga studenter. Dags att titta upp igen från pluggböckerna. Idag hörs vi inte bara, vi syns också. Ett varmt välkommen från Stockholms universitets studentkårs radiostation till alla tittare på Ordet är ditt. I vanliga fall hittar du oss på FM 88 och vi kallar oss Radio SUS. Hej Janne, får jag störa dig ett tag? Ja visst, det går alldeles utmärkt. Ja. Vad är en närradiostation? Vad gör närradion? Närradion är till för ideella föreningar som gärna vill göra sig hörda i etern. Jaha, hur långt ut i etern når man då? Ja, det finns ju ganska många närradiosändare i Sverige och de når inte speciellt långt. Vår sändare i Stockholm når till exempel bara innerstan. Det var Stockholm, hur är det med övriga Sverige? Det håller på att byggas ut över hela Sverige det här med närradiosändningar och det har precis permanentats också enligt ett regeringsförslag. Mm-hmm. Hur gör man radio nu då? Ja, det ska Birger som är radioproducent hjälpa oss med. Och du brukar också undervisa i hur man gör radio, eller hur? Ja, jag jobbar i Uppland och undervisar på skolor och studieförbund hur man både gör, hur man gör etersändningar med radio men också hur man använder ljud i undervisning, kanske gör radio för klassen och så vidare. Ja. Kan vi få en snabb lektion? Ja, grunden för en ljudinspelning det är ju mikrofonen. Och då finns det ju olika typer av mikrofoner. Om vi tittar på den här kassettbandspelaren till exempel så finns det en mikrofon på den. Här sitter en inbyggd mikrofon. Och det är alltså örat som samlar upp mitt ljud just nu. Jag kan ta och göra en kort inspelning här. Sådär. Och vi väntar en liten stund. Nu börjar inspelningen tror jag. Så här låter jag. Jag sitter på ungefär 3 decimeters håll och pratar rakt in i den här mikrofonen. Men... Och så här låter jag när jag pratar mycket närmare.